Glad påsk på er, Bussborg här. Långfredag idag, det tycker jag märks. Det ska ju vara en lite långtråkig dag för att man ska minnas att Jesus dog och sådär. Och det är ganska lätt idag för att det är tråkigt väder. Det har snöat en massa hela dagen fast det är plusgradigt, så att det lägger sig inte riktigt på asfalten så. Mest i gräset och sådär, smälter bort mest. Jag har ett ganska långt pass. Började 8:45, slutar 6:15 idag. Och sen jobbar jag lördag söndag också. Jag är bara ute på landet idag och kör. Och väldigt mycket uppehåll överallt. Jag började med att köra 5:22, ganska långt ut förbi Stjärnor upp och sådär. Och där hade jag 20 minuters uppehåll innan jag skulle åka vidare. Sen kom jag till Nytorp. Skulle köra 5:22, men då hade jag en kvart innan jag skulle gå därifrån. Nästan 20 minuter där med. Sen kom jag till Resecentrum. Ungefär en kvart där innan jag skulle köra med 5:21. I Björkö, ungefär 10 minuter. Och sen när jag kom tillbaka till Resecentrum igen med 5:21, en 45 minuters rast. Och sen körde jag 5:43. Och sen när jag kom tillbaka så hade jag typ 25, nästan 30 minuter tills nästa tur. Och sen körde jag 5:22 ett varv, kom tillbaka till Resecentrum, 10 minuter till avgång. Och så nu har jag kört 513 hit till Kimsta. Jättelångt bort, nästan bort i, det är faktiskt i Norrköpings kommun. Och nu har jag 40 minuter kvar till avgång. Alltså, det är en sak om man har rast liksom, men här har jag liksom, det är betald tid, 40 minuters uppehåll tills jag ska åka tillbaka till Resecentrum. Så jag tänkte, okej, jag har inte med mig någon kikare, så jag kan inte gå ut och skåda fågel. Så jag gör en video istället. Och jag ska försöka, jag ska testa och se om jag kan göra den här på de 40 minuterna och så liksom exportera den. Jag kanske inte kommer hinna ladda upp det, för det tar ganska lång tid att ladda upp till YouTube. Men i alla fall göra färdigt hela filmen på 40 minuter. Så en utmaning. Det brukar ta skitlång tid, men vi får se hur det går. Alltså jag gillar att köra på landet. Det är himla gött alltså. Det är ofta liksom bra stämning bland resenärerna. Det är skönt med uppehåll mellan varven. Det är lite tajtare tider så där inne på stan. Så det är inte mig emot. Men just idag, du vet, det är också långfredag, så många har åkt iväg, de är på påsklov. Eller så åker de iväg just idag för de ska fira påsk någonstans. Så det är inte mycket folk som åker buss idag, och det märks alltså. Det tycker jag är lite trist. Jag gillar när det händer lite mer, när man har saker att göra, när man får ge mycket service och det händer grejer och mycket folk. Det gillar jag. Men, som sagt, jag ska väl inte klaga att det är lugnt idag. Det är väl dumt. Hörrni, kan vi inte snacka om det här med bälten? Jag vet inte om jag skrev någonting om det, men ni har säkert hört om bussolyckan utanför Sveg. Det var en skolklass från Skene, ganska nära Borås där jag kommer ifrån. Som var på väg upp för att åka skidor. Och så hände någonting med bussen. Och den välte, en dubbeldäckare, 4 meter hög. 2 våningar ner i diket, ganska branta diken, smal väg. Busschauffören menar på att det var kärlskott som gjorde att bussen gled ur kurs och så, ja, kantra. Och det var 4 personer som dog, flera allvarligt skadade. Otroligt tragisk olycka. Föraren var en erfaren chaufför. Han var 62 år, hade lång yrkeserfarenhet. Och alltså, jag kan inte ens föreställa mig hur det skulle vara att vara med om en sån olycka. Och att själv ha det ansvaret att sitta bakom ratten och så händer det här. Ja. Sjukt alltså. Och en anledning till att så många skadades och flera dog var att alla inte hade på sig bältet. De hade åkt hela natten, de började åka 10:00 kvällen innan. Olyckan skedde 7:00 på morgonen. Så det var många som fortfarande låg och sov. Och då hade många tagit av sig bältet för att ja, det är obekvämt att sova med bälte på. Det var bara ett fåtal som hade vaknat och knäppt på bältena igen. Så att när bussen välte då, så kastades ju folk runt omkring i bussen. Och liksom de som kom med, som var på den sidan som landade först så att säga, ner mot backen. De fick ju de andra på andra sidan gången i bussen över sig liksom. Och så här är det. Att åka buss är ett av de mest säkra
sätten att transportera sig som finns. Det är mycket säkrare än att åka bil till exempel. Det är för att bussarna är tyngre, större och kommer inte upp i samma hastigheter kanske som personbilar. Ofta så åker man buss lite kortare sträckor, ja, förutom när man åker långfärdsbuss då givetvis. Så att antalet olyckor är mycket, mycket färre med bussar än med personbilar till exempel. Men när olyckan väl är framme, då kan det gå riktigt, riktigt illa. För då är det så stora krafter som är i rörelse. Jag menar, den här bussen till exempel, den har en tjänstevikt på 20 ton. Och så plussar det på liksom alla passagerare och all packning, skidor och grejer. Så den vägde totalt säkert upp mot 25 ton alltså. Och du vet, när en sån går i backen i, jag vet inte vad han kör i, 70 km i timmen kanske. Alltså då smäller det rejält alltså. Och då kan verkligen bältet vara en livräddare. Men är det inte lite konstigt att det inte alls lika naturligt att ta på sig bältet när man åker buss? Eller det känner jag i alla fall, att när jag åker buss då får man tänka till en extra gång för att påminna sig om att just det, bälte måste jag ju på mig. Det fanns inte alls lika naturligt som när man åker bil till exempel. Det är ju självklart att man tar på sig bältet när man kör eller åker bil. Och ja, det kan väl delvis ha att göra med att folk känner att det är tryggare att åka buss liksom. Och det är ju positivt, för det är det ju också. Men det är ju dumt också, för att det kan verkligen rädda livet på en. Och en viktig grej med bältesanvändningen är att just alla, det är viktigt att alla använder bältet. Även om man har bälte på sig, de som inte har bälte på sig, de kan ju kastas omkring i utrymmet och skada andra och skada sig själv då framförallt. Så att även om man själv sitter bälte på sig kanske man får någon över sig som inte har det. Så just när det gäller bussar så är det ju himla viktigt att alla har bälte på sig. Och det är frågan vad man ska göra åt det. Alltså det har diskuterats lite vad man ska kunna göra sådär. Men faktum är att vi chaufförer kan inte ha 100% koll på att alla har bälte på sig. Det jag brukar göra är att när jag kör de här landsortsturerna, även om de inte är så långa alltid, så påminner jag alltid om bältet för att det är så viktigt. Och jag slås varje gång av att när jag påminner om bältet då, efter att man kört en liten bit, man kommer ut ur stan, då hör man alltid folk som knäpper bältet sådär, för att ja, de blir påminda helt enkelt. De kommer på att ja, just det, bältet. Men så mycket mer kan inte jag göra. Egentligen rent juridiskt så har jag som chaufför ansvar för att barn och ungdomar under 15 år har bälte på sig. Det är mitt ansvar. Över 15 då är det liksom personens eget ansvar. Bussföretaget har fortfarande ansvar för att informera, att till exempel prata i mikrofonen eller ha såna här etiketter då för att påminna om bältet. Men liksom visst, jag kan ju innan avfärd så kan jag ju gå runt och liksom kontrollera varenda en så att de har bälte på sig. Det har jag till och med varit med om på Bus for You när jag åkt någon gång. Att chauffören har gått runt till varje liksom person och sett att de har bälte på sig. Himla hedervärt. Tummen upp alltså. Men sen när man åker och särskilt när det gäller långfärdsbussar och långfärdstrafik som är mycket på motorvägen, där kan man ju inte stanna hur som helst för att kontrollera att folk har bälte på sig liksom. Det är inte rimligt. Så det gör det lite knepigt alltså att se till att folk använder bältet och inser vikten av det. Särskilt barn och ungdomar, eftersom att man kanske inte har samma riskmedvetande som man har när man är vuxen så. Och jag har märkt att de värsta syndarna när det gäller bältesanvändningen är just tonåringar och ungdomar, och särskilt folk som kommer i gäng liksom, ett coolt ungdomsgäng liksom, som skrattar och skojar och sitter tillsammans. Det blir som någon konstig grupptrycksgrej liksom, att det är ocoolt att ha bälte på sig. Eller jag vet inte riktigt vad det är, men det är väl samma sak med hjälm kanske. Att hjälm är ocoolt kanske, men samtidigt en av de billigaste livförsäkringarna man kan ha. Så att det enda jag försöker säga här är, använd bälte alltid. Så jag menar, även om busschauffören, jag, har fullständig koll och kör trafiksäkert och perfekt, så kan det ju finnas mer trafikanter som inte gör det. Som kanske druckit lite för mycket, eller kollar i mobilen, liksom, inte vet jag. Och som liksom väjer över i fel fil eller någonting, och så händer det grejer. Det hoppar upp ett rådjur eller en älg eller vad som helst liksom. Man vet ju aldrig när olyckan kan vara framme, men man tänker ju alltid, det kan ju inte hända mig. Men det är klart det kan! Använd bälte, snälla människor. Bra.
Nej, jag ska försöka klippa ihop det här så snabbt jag bara kan. Och så får vi se om jag hinner få upp det idag. Och så säger vi glad påsk om det här kommer upp vid påsk. Och annars så hoppas vi att du har haft en jättebra påsk. Om ni inte gör det, vi vet inte. Hej då!